Jag har någonting i kylväskan. Klara färdiga ät, står det. Från Garant. Jag vet inte om ni ser det. Alltså det är... Försöka bli av med lite ljus. Ja, men det står klara färdiga ät. Tonfisk, filé och bönor. Märket är Garant. Så... En styck sån här, en liten knalldosa. Så vi får väl se vad det här är för någonting. Ja, man får ta med sig ett verktyg. Jag har tagit med mig en gaffel av något slag. Plastgaffel. Kolla, så man inte har köpt någonting gammalt. Nej, men... 25/7/2025 håller den till, så vi poppar väl upp, öppnar den här... Lille rackaren här, ska vi se här. Så vi inte sölar ner allting i bilen. Det är inte kattmat. Det är föda för människor. En väldigt tajt lock att öppna, men det kanske inte behöver öppnas mycket mer än så här. Så vi börjar med att... Tonfisken. Mm. Sen är det vita bönor. Nej, det är kikärtor, majs, kidneybönor. Vi kollar vad det står på dem. Kryddig? Nej, säger jag. För det står det på dem. Tonfisk med kidneybönor, majs, kikärtor och röd paprika. Kanske något litet där kommer i efterhand. Jo, nu börjar det komma. Det är inte kryddigt sådär, men smakar bra, om man säger så. Ja, riktigt gott, perfekt att med sig. I bilen. ...150 gram. Helt perfekt alltså. Köpte en Boilis. Det krävs nog att den är lite kall man käkar, men jag har frysväska med mig. Kölklamp. Jag tror det fanns andra smaker, för jag ska kolla det, så får jag göra ett klipp på det också. Jag återkommer till om det finns fler smaker, jag kan inte lova någonting. Men jag tyckte det var två smaker att välja på. När jag köpte den här förra helgen. Det kan vara lite tråkigt ibland och... Bara ha mackor med sig på jobbet och sitta och käka bakom ratten. Ett perfekt alternativ. Jag tänker på en skolan, utflykt. Jag ser att barn äter sånt här. Större åtminstone. Man kan faktiskt göra så här annars. Man öppnar upp den här burken, tar så här lite mindre bitar tonfisken, sallad, lite pasta. Ja, som har blivit kall och sådär. Vi har en perfekt tonfisksallad då. Så det här kan jag rekommendera. Mer än väl. Så det är allt annat än kattmat. Kompletterar med lite macka, en bulle, en ostfralla. Ja, för det var det. Det blir inte ett dugg roligare än så här. Tonfiskfilé och bönor. Klara och färdiga. Ät.
men tack för mig, säger jag bara. Men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis och inspirerar er till en sån här enkel grej. Att gå och köpa och ha till lunch. Så ses vi ett kommande klipp. Jag lovar er, så får ni ha det. Ciao!